Nu ska vi prata V75, Romme. Först ut av de aktiva är Roger Wahlman. Roger, du befinner dig ju på plats på Solvalla. Det passar ju alldeles utmärkt. Vi ska prata lite V75. Vad tycker du om att åka till Rommetravet och tävla? Ja, jag tycker alltid om att åka och tävla, men lördagstävlingar numera hatar man. Ja, har du inte jätteförtjust i starttiderna, låter det som? Nej, det är det mest idiotiska som jag har uppfunnit på kloten, tror jag. Ja.